Vi har aldrig haft någon litterär motsvarighet till det svenska musikundret. När det kommer till den litterära marknaden utanför Sverige så har vi haft ett väldigt litet avtryck. Fast det skulle kunna ses som en sanning med modifikation, för under 1800-talet så har vi några kvinnliga vassa pennor som kommer skriva in sig i den samtida litterära kanonen. Detta är del av en sjudande revolution som kommer koka över i nålvass samhällskritik och frätande sarkasm. Så låt oss nu ta och uppmärksamma några av dessa remarkabla kvinnor under 1800-talets realism. Den utan tvekan mest välkända av realismens kvinnliga författare är Jane Austen. Med mästerverk som Stolthet och fördom, Förnuft och känsla samt bioaktuella Emma är hon än idag mäkta populär. I hennes romaner lyfter hon fram giftermålet som något som bör komma av kärlek istället för att vara en simpel handelsöverenskommelse. Och med en mästerlig satir visar hon galenskapen i kvinnans brist på möjlighet till social rörlighet. Genom ständigt nya adaptioner hålls Austen också ständigt aktuell. Charlotte, Emily, Anne. Alla tre systrarna Bronte har varit briljanta författare. Det idag mest kända verket är den äldsta systern Charlottes Jane Eyre. Systrarna skildrar med stor finess den psykologiska stress som samhällets normer orsakar kvinnan. Detta gör att det, i kontrast till Austen, framkommer som mer vilda och mörka i sin framtoning. Något som exemplifieras väl genom Rochesters på vinden inlåsta galna fru Bertha i Jane Eyre. The Mad Woman in the Attic fungerar som en metafor för sociala ramar och genusförtryck under 1800-talet. Låt oss nu ta oss över till Sverige. Selma Lagerlöf var en fascinerande författare som var först med mycket. Hon var inte bara den första kvinnliga mottagaren av Nobels litteraturpris utan även första svensk. Dessutom var hon den första kvinnan att få en plats i den svenska akademin ungefär ett sekel efter dess instiftande. Lagerlöf ses som sin generations absolut skickligaste berättare av otaliga litteraturvetare. I hennes verk såsom Gösta Berlings saga, Antikrist mirakler och En herrgårdssägen gifter hon skickligt ihop romantiska motiv som sagor, myter och legender med realismen och naturalismens teman och ideal. Imponerande är också hennes bredd, från psykologiska och filosofiska berättelser till läseböcker för skolan såsom Nils Holgerssons Underbara resa. Lagerlöf är idag ett tacksamt forskningsobjekt för litteraturvetare, främst tack vare hennes flitiga brevskrivande. Breven skrevs till både läsare och nära vänner. Genom dessa får vi ta del av hennes tankar kring skrivandet och möta hennes mer queera jag. Och nu till en av den svenska feminismens stora första hjältar, Fredrika Bremer. Bremer var en galjonsfigur för den nya romangenren. Hennes romaner som Herta och Familjen H utspelar sig i en skarp och nyansrik skildring av 1800-talets svenska borgerskapsliv. Dessa romaner blev stora opinionsbildare i sin samtid. Särskilt Herta bidrog till att ogifta kvinnor genom en ny lag 1858 kunde ansöka om myndighet. Bremer visar genom sina berättelser vad borgerskapets snäva ramar gör med dess människor, särskilt kvinnorna. Bremer fick ett stort internationellt genomslag, särskilt i de Förenta staterna. Denna berömmelse gav henne epitetet The Miss Austen of Sweden, ett på flera sätt väldigt träffande titel. Mot slutet av sitt författarskap hyllas hennes reseskildringar, bland annat från Amerika. Reseskildringarna var ett viktigt sätt för lilla Sverige att kunna blicka ut mot den stora, stora världen. Även om kvinnorna kunde vara mycket skickliga författare betydde det inte nödvändigtvis att det hur enkelt som helst kunde bli publicerade författare. Flera fick skriva under manlig pseudonym som exempelvis Victoria Benediktsson, alias Ernst Ahlgren. Benediktssons eget liv är ett grymt exempel på hur tufft det var för en kvinna att slå sig fram i den mansdominerade litteraturvärlden. Hennes dagboksanteckningar visade fruktansvärt olycklig hon var över kvinnans rättighetsinskränkta liv.
1888 väljer hon att ta livet av sig med en rakkniv, vilket blev inspirationen till slutet på August Strindbergs drama Fröken Julie. Benediktssons öde visar klart och tydligt en kamp som 1800-talets kvinnor ständigt behövde utkämpa. En kamp som i vissa fall kunde bli övermäktig. Victoria sammanfattade bäst själv i en av hennes dagboksanteckningar. Detta avskyvärda att icke få vara människa. Endast kvinna, kvinna, kvinna. Flera av nu nämnda kvinnor är relativt välkända än idag. Men det finns en oerhörd mängd kvinnliga författare som närpå skrivits ut ur den svenska litteraturhistorien. Ett av de mest märkliga exemplen på detta är Emily Flyger-Karlén. Räknat i tryck av verk, nyutgåvor och översättningar var Flyger-Karlén den absolut mest lästa och framgångsrika svenska författaren under 1800-talet i Sverige. Ingen manlig samtida författare kom ens i närheten av detta. Med hennes första västkustroman Rosen på Tistelön, som var en kriminalhistoria som utspelade sig i Bohusläns skärgård, kan hon också beskrivas som den första svenska deckardrottningen långt innan Camilla Läckberg. Hennes autentiska västkustbetraktelse baserar hon på erfarenheter av hennes egen uppväxt i Strömstad. Och hennes västkustverk som just Rosen på Tistelön och Ett köpmanshus i skärgården har tidigare blivit adapterade flertalet gånger. Rosen på Tistelön var för övrigt den första radioföljetongen att sändas i svensk radio någonsin. Idag är hon dock fruktansvärt ouppmärksammad. Att få tag på nytryck av hennes böcker idag kan vara helt omöjligt. I min egen utgåva av Rosen på Tistelön är samtliga kursiverade D:n ersatt av en svart prick. Tyvärr är kvaliteten på flera av dessa författarinners nyutgåvor av en mycket låg kvalitet. Vi är alla överens om att vi ska uppmärksamma våra kvinnliga författare ur historien. Men det är en myt att de var få och att de höll en lägre kvalitet än sina manliga motsvarigheter. Marie-Sofie Svarts till exempel var minst lika publicerad och populär som Emily Flyger runt om i världen. Och Sofie von Knorring var en pionjär inom realismen på samma sätt som Bremer var. Anna Charlotta Leffler, om vi ska röra oss till dramatiken, var minst lika spelad som Henrik Ibsen eller August Strindberg. Flera av dessa författarinnor finns tillgängliga på digitala arkiv, tack och lov, såsom Litteraturbanken. Men vad de verkligen förtjänar, det är prestigefyllda nytryck och att på allvar få ta en plats i svensk litterär kanon.